I natt har jag inte sovit sådär fantastiskt bra. Jag vaknar till väldigt ofta att det gör ont och i ryggen och det strålar ner i benen. Nu är ju Kalmar tillbaka. Vad är det med henne? Och Camilla har problem med sin hand. Hon har väl haft lite dåligt med känsel i vissa fingrar och det har spridit sig mer och mer. Så att man kan säga att storbondestugan har blivit förvandlad till en sjukstuga den här veckan. Men vi försöker hjälpas åt vid bygget så gott det går.